här exempel på ett moment där man där eleven får tillämpa sina kunskaper och visar det ja, tillfälle kan man säga. Eleven försöker räkna ut de här olika talen då och skicka in sina svar genom att trycka på knappen. Och då får läraren information om ja, hur väl den här eleven har klarat. Och eleven får också se hur mycket han klarar.